Jag kan säga på rak arm, Tusse, om förstår du, för att jag kan säga det rätt ut att här har du en som inte blir sur. Förlåt Per. Anledningen till att jag inte kollar på videorna var att... för att jag redan vet vilka galenskaperna är såklart. Va? Jag har bara lurat dig hela tiden. Vad menar du? Livet är gött. Världen är stor. Här sätter vi, jag och min bror. Typ, ja, olika pappor. Fisken i sjön sover nog nu. Den är nog trött. Eller vad tror du? Lätt att leva, annars kan det kvitta. Sprider runt och veva, då saltar du det hela. Sprider runt och veva, det ska vara gött, gött, gött. Som jag har sökt efter hela kvällen. Det ger dig en sista chans. Håll micken Tussan så försöker vi. Kom igen Per. Det var alldeles för lätt. Men vänta, kan vi inte köra konfirmationspresenten och farbror tjej också? Ja, det är jätte... Imorgon kör vi då. Yes! Underbart. Ska husar som ja, så kan det gå. Hörni, nu ska vi gå vidare. Nu ska jag presentera en kille, en man som jag har... Jag har trackat honom rätt hårt ikväll tycker jag ändå. Men det är för att det är oerhört välment. Det är för att jag tycker att han är fantastisk. Förra året så vann han Stjärnornas stjärna. Och han fullständigt knäckte mig när han framför den här låten som vi ska få höra nu. Jag tänker att vi kan väl lysa upp Mariestad, vi kan väl ta upp mobilerna. Sätter vi på lampan så vi liksom lyser upp stället här nu. För nu kommer den skönsjungande charmören från Skellefteå. Välkommen in David Lindgren!